tagit mig lite till utkanten av Rom, till Olympiastadion. Och för oss som är lite sportintresserade är det här en väldigt speciell plats att vara på. Här gick OS 1960 och det var en etiopisk löpare som sprang maratonloppet, barfota faktiskt, och vann. Det har också varit väldigt mycket kända fotbollsmatcher som har spelats här. Italiens landslag spelar till exempel här och klubblagen Lazio och Roma. Jag kommer ihåg fotbolls-VM 1990 och finalen där Andreas Brehme avgjorde med en straff så att Västtyskland vann mot Argentina. Det har ju hänt som sagt många saker här och ni ska få räkna lite på saker som har hänt här. Ni ska få lite frågor om det. Men en sak ni behöver veta är också att ett maratonlopp är 42 195 meter långt. Lägg det på minnet nu och gå in på filmkollen och försök lösa uppgifterna där.